Okej, det blev lite mörkt när vi filmade på platsen senast. Så nu står jag här i Dekorima-hörnet igen. Välkommen till Palmemodekanalen. Här är då blommorna. Det var ungefär så här mycket blommor på mornatten. Jag var ju här som ni såg. Och jag tänkte också att jag skulle gå och filma graven i dagsljus. Så vad hade jag egentligen att säga? Jo, jag vill ha era synpunkter lite grann på formatet på podcasten. Så här, vad ni vill höra om och så vidare. Hur långa podcast ni vill ha. Nästa vecka kommer ett avsnitt där vi har försökt rekonstruera ett förhör. Så jag har en annan kille med i podden. Vi gör Anders Björkmans förhör. Anders Björkman som stod och gömde sig där borta i porten. Så jag vill gärna höra vad ni tycker om det. Så nu måste man avsluta alla motplatsvideor med att springa upp för trappan. I Tunnelgatan. Så här mycket ljusare. Ja, det är dagsljus förstås. Men ska vi se hur slut jag blir. Jag är passar in på signalementet kan jag säga. Och jag har inte tränat på hela vintern. Så nu ska vi se hur det går. Okej, Jeppson här. Lars J menar jag förstås. Och nej, det är folk i trappan. Det är ju en grej som kunde ha hänt. Rulltrappan, den var igång på vårdkvällen. Börjar bli jobbigt. Två steg i taget, ganska lätt. Även för en otränad mupp som jag. Så nu ska jag försöka säga något vettigt när jag kommer upp också. Yes! Var du Fredrik Kyrkogård väldigt nära? Här säger jag. Johannes Kyrkogård väldigt nära. Ja. Egentligen borde jag fortsätta springa ner för David Bagares gata också. Till Nieminen. Här har polispaketen precis kört iväg. Vissa mördar med en hårsmån. Konstigt. Eller hur? Ja, lite jobbigt var det. Tyckte det gick bättre förra gången. Okej. Tack för att ni kollar. Om ni gillar Palmemordet-kanalen jättemycket så stöd den på Patreon. Patreon.com/Palmemordet. Hejdå.